glädje att nu få presentera dagens huvudtalare, Kommunistiska partiets ordförande, Pavel Johansson. Varsågod. Sådär. Hörs jag? Bra. Kamrater, det tog 2 år. 2 år av intensiv propaganda och ett öppet fjäskande för Erdogan till att Sverige kunde bli fullvärdiga medlemmar i USA:s krigs- och kärnvapenallians. Den svenska borgarklassen har ju jobbat i decennier för det här, att knyta oss allt närmare USA. Och när Ryssland anföll Ukraina så fick de ett gyllene tillfälle att legitimera NATO-medlemskapet som en nödvändig försvarsåtgärd. Utan NATO så skulle Sverige dras in i krig. Utan NATO så skulle Gotland och Sverige stå på tur. Men vi vet ju att det är ju inte freden som borgarklassen vill främja. Det är kriget. Och de senaste decenniernas utrikespolitik visade tydligt. 2001 så slöt Sverige upp bakom USA:s försök att jämna Afghanistan med marken. Mer än 70 000 civila afghaner som dödades i en direkt följd av kriget. När USA angrep Irak 2003 så sköt den svenska vapenexporten i höjden. Att USA:s krig inte var FN-sanktionerat, det spelade ingen roll. När de svenska granaterna skulle hjälpa till att upprätthålla ockupationen av Irak. 2011 så deltog Sverige i NATO:s bombningar av Libyen. Mantrat var ju då, precis som alltid, att bombmattorna skulle föra med sig fred, frihet och demokrati. Men vi vet ju resultatet. 10 år av inbördeskrig, öppen slavhandel och ett land som är fullständigt förfall. NATO:s generalsekreterare kallar det här uppdraget för en succé. Om man är cyniskt lagd så kan man mena att NATO-medlemskapet bara är en formalisering av den här utrikespolitiken. Det som Sverige har bedrivit i många år. Men det är skillnad. Det är skillnad på att vara NATO-medlem och att inte vara NATO-medlem. Och NATO är en språngbräda för en allt mer blodtörstig borgarklass och deras ekonomiska intressen. NATO är och förblir imperialismens främsta verktyg för att dominera andra länder och folk. En kärnvapenallians som står som yttersta garant för att bevara den nuvarande orättvisa världsordningen. Och, kamrater, krigshetsen, vi märker det. Krigshetsen har ju inte tagit slut i och med NATO-inträdet. Den har ju accelererat. Bombhögern och bombvänstern har ju flyttat fram sina positioner. Nu under året så kommer Sveriges riksdag rösta om det som kallas för DCA-avtalet, som är ett bilateralt avtal direkt med USA och som innebär att USA ska kunna placera ut soldater och vapensystem på 17 platser runt om i landet. USA ska ha fri tillgång till våra militärbaser, våra övningsfält och våra hamnar. Vi kommer aldrig få veta om krigsfartygen som anlöper kommer bära kärnvapen eller om bombplanen som landar på flygfälten är kärnvapenbestyckade. Det är hemligstämplad information. Och de amerikanska soldater som kommer finnas i Sverige, de kommer inte lyda under svenska lagar, de kommer inte betala svensk skatt. Det här är ju inte bara en försvarspolitisk fråga. DCA-avtalet innebär en långtgående anpassning till USA och det är ytterligare ett steg som gör att Sverige knyts upp kring USA:s intressen. NATO-medlemskapet, det är en politisk katastrof. Och att Magdalena Andersson svek och att Nooshi Dadgostar var helt passiv i frågan, det är så bedrövligt uselt så man vet inte vad man ska säga. Socialdemokraterna och Vänsterpartiet har backat från det som var en tidigare självklar politisk position i arbetarrörelsen och har gjort det extremt att vara fredsvän. Det är en reträtt. Och kraven på fred och nedrustning har övergivits.
Och fältet har lämnats fritt för borgerliga krigsgalningar som drömmer om svenska JAS-plan över Moskva, över Teheran och över Gaza. Kamrater, sedan våren 2022 så finns det inte längre något parti som står upp för freden och antimilitarismen i riksdagen. Från vänster till höger så sluter alla partier entusiastiskt upp bakom NATOs krav om minst 2% av BNP som ska läggas på försvaret. För krigshetsarna så räcker det inte med att försvarsanslagen har fördubblats de senaste 4 åren. Nu innan, för bara några dagar sedan, så presenterades ju försvarsberedningens rapport som samtliga riksdagspartier står bakom och som innehåller en kraftigt ökad upprustning. Militärens budget ska öka med ytterligare 53 miljarder fram till 2030. Och det betyder att vi om 3 år kommer spendera mer än 2,5% av BNP på militären i det här landet. En nästan trefaldig ökning på ett decennium. Och när det vattnas i krigshökarnas munnar och den Wallenbergägda vapenindustrin gör rekordvinster så står vår gemensamma välfärd vid ruinens brant. Sveriges kommuner och regioner räknar med att 17 av 21 regioner går med underskott i år. Och totalt saknar man över 24 miljarder kronor för att upprätthålla den nuvarande standarden på välfärden. Men stålbadet pågår också i kommunerna som trots att de gjort över 100 miljarder överskott de senaste 3 åren genomför stora nedskärningar. Så Ulf Kristerssons löften om att inga uppsägningar ska ske i sjukvården, de väger lätt eftersom de summor som skjuts till inte på långa vägar täcker de skenande kostnaderna. Och det är inte bara sjukvården utan också äldreomsorgen som befinner sig i kris. En minskad och en allt mer utsliten personalstyrka ska ta hand om en ökad andel äldre där resurserna minskar och läkemedelskostnaderna ökar. Samma år som upprustningen kulminerar 2030 så räknar Statistiska centralbyrån med att över 16% av befolkningen kommer vara över 70 år gamla. Det är fler än någonsin. Lösningen det är att färre ska vårda fler. Ett mantra som har blivit etablerat i äldrevården och som gör att politikerna redan nu börjar kratta för de kommande nödåren som väntas istället för att skjuta till resurserna som behövs. Miljardrullning till upprustning, till militarisering och till skattesänkningar. Istället för pengar till vård, skola och omsorg. Kamrater, den här borgerliga krigspsykosen, så i den så finns det ingen plats för en välfärd som har ett egenvärde. Det är när NATOs generaler anmärker på sjukvårdsbristen, på bristen på intensivvårdsplatser. Det är när NATOs generaler tycker att järnvägen funkar för dåligt, det är då politikerna börjar skruva på sig. Men en fungerande sjukvård, en fungerande omsorg och en fungerande kollektivtrafik, det ska ju inte finnas för NATOs skull. Välfärden är inte en strategisk resurs i NATOs krigsmaskin utan finns för att tillgodose våra behov idag. Och som om det inte vore nog så använder ju även arbetsköparna NATO-medlemskapet som ett argument för att få igenom försämringar i arbetsförhållanden för landets vårdarbetare. Arbetarklassen ska betala priset för politikernas vapenskrammel. En värdig äldrevård och en fungerande sjukvård och en skola som ger eleverna de verktyg som behövs för att klara sig i livet. Det borde inte vara tillåtet att prioritera bort. Det borde inte vara tillåtet att prioritera ned till förmån för vapen. Men så länge marknadsvärdet får gå före människovärdet och så länge vapnen får gå före välfärden så är en annan politik omöjlig. Och det är därför kampen mot militarismen är så viktig. Kamrater, vi måste prata lite om välfärdens arbetare också. För
För välfärdens arbetare måste lönerna upp och rätten till heltid garanteras. Men bara höjda löner löser ju inte den usla arbetsmiljö som många drabbas av. Idag är det många som inte orkar arbeta hela vägen fram till pension. Sjukskrivningarna för stressrelaterade anledningar ökar. Och bland arbetarkvinnorna så sjunker ju faktiskt medellivslängden. Så att de fackliga organisationerna nu äntligen börjat arbeta aktivt för en sänkt normalarbetstid, det är fullständigt nödvändigt. Varje vecka så arbetar svenska arbetare i genomsnitt 3 timmar mer än sina klassbröder och systrar i våra grannländer. Svenskt Näringsliv släppte en lite snyftande rapport om det här. Kostnaderna kommer för en 35 timmars arbetsvecka med bibehållen lön kommer kosta 500 miljarder enligt deras beräkningar. Och det är en enorm summa, visst. Men det måste få kosta, och det kommer att kosta. Det är fullständigt nödvändigt. Vi har 9% i arbetslöshet i det här landet. Och jämfört med vad vinstuttagen är för de stora industriföretagen, vad bankerna gör i vinst, eller vad som varje år delas ut i aktieutdelningar på Stockholmsbörsen, så är den här summan ingenting. Pengarna för en arbetstidsförkortning finns, men de finns i fel fickor. Kamrater, i skuggan av den här borgerliga krigspsykosen så pågår ju också ett riktigt krig. Ett folkmord som fredsälskande NATO-förespråkare är helt likgiltiga inför. För ingenstans blir ju det liberala hyckleriet så monumentalt som när det kommer till Israels krig. I över 200 dagar har Israel bombat Gaza sönder och samman. Och det saknas ord för att fullt ut beskriva Israels folkmordskrig mot den palestinska civilbefolkningen. Tiotusentals som dödas och lemlästas, skolor, sjukhus, hela bostadsområden som jämnas med marken. Och att man aktivt, medvetet angriper civila, journalister, sjukvårdspersonal, internationella hjälparbetare och FN-anställda. Det är fullständigt hänsynslöst och det syftar till att fördriva hela den palestinska befolkningen från Gaza. Det är definitionen av ett folkmord. Men det är ju inte så här borgerligheten ställer frågan. För de handlar om vem som har rätt att försvara sig och specifikt om Israels rätt att försvara sig. Men här ställer ju vi frågan, vem är det som försvarar sig egentligen? Vem är det som försvarar sig mot vem? Är det inte det palestinska folket som ska försvara sig mot de brott som begås och de brott som begåtts mot dem i decennier? Vad händer med det palestinska folkets rätt att försvara sig och göra motstånd mot ockupation, mot rasism, mot apartheid, mot den högerextrema bosättarstaten och dess terror? Försvara sig. Den erkänner FN, den erkänner folkrätten och det är samma motstånd som alla koloniserade och ockuperade folk har rätt till. Detta vet vi, detta vet alla världens folk. Men imperialismen och Israels allierade stretar emot till sitt yttersta. Och våra politiker är ju inget undantag. Från riksdagen så råder det ju enighet i att fördöma och ta avstånd från det palestinska folkets rätt att försvara sig. Istället har man mag att beklaga sig över att det palestinierna inte låter sig utrotas i tysthet. Och den fred som de påstår sig vilja ha, det är ju att fortsätta som vanligt. Fortsatt ockupation, fortsatt apartheid. Kamrater, det är inte fred. Det är folkmordet. Vi kommunister har alltid hävdat och hävdar fortfarande att den enda hållbara lösningen på den här konflikten är ett fritt och demokratiskt Palestina med lika rättigheter för alla dess medborgare oavsett religion, etniskt ursprung,
och som innefattar rätten för de palestinska flyktingarna att återvända. För att stoppa folkmordet och skapa de här förutsättningarna för en riktig fred, då måste Israel isoleras så snabbt och så effektivt som möjligt. Det behövs en fullständig ekonomisk, akademisk, kulturell, sportslig och politisk bojkott av Israel. Precis så som omvärlden agerade mot den sydafrikanska apartheidregimen. Men det är många som skor sig på handeln med Israel, som tjänar pengar på Israels krig och som bidrar både ekonomiskt och materiellt till att upprätthålla Israels förtryck. I Göteborg har vi den svenska filialen av Israels största vapentillverkare Elbit, en världsledande producent av drönare och övervakningsteknologi. Och det är ju deras produkter som upprätthåller ockupationen av Palestina och som har en central funktion i de krigsförbrytelser som nu begås. De senaste åren så har Sverige köpt in mängder av israeliskt krigsmateriel. 2022 köpte man in ett stridsledningssystem till den svenska flottan och i oktober 2023 tecknade Sverige ett 10-årigt avtal till ett värde av nästan 2 miljarder kronor med Elbit. I Malmö har vi företaget Aimpoint som förser den israeliska armén med rödpunktsikten. Och vi vet att Volvos bulldozers används flitigt för att demolera palestinska medborgares hem. För några dagar sedan, samtidigt som bomberna faller över Gaza, beslutade Försvarsmakten att köpa in ännu ett vapensystem, i den här gången av det statliga israeliska vapenföretaget Rafael. Värdet är nästan 400 miljoner kronor. Det är samma vapensystem som används för att guida israeliska bomber att träffa sjukhus och skolor i Gaza. Den här vapenhandeln måste såklart upphöra omedelbart. Elbit ska kastas ut ur landet och kontrakten som de här företagen har skrivit måste rivas upp. Det är oacceptabelt att det svenska folket genom skattesedeln finansierar den israeliska ockupationsarmén. Det kommunistiska partiet har alltid stått upp för folkrätten. Vi är ett antiimperialistiskt parti och vi solidariserar oss med alla de som kämpar mot ockupation och förtryck. Och i decennier har vi här i Göteborg drivit kravet på en kommunal bojkott av Israel. Det är ett krav som inte kunde vara mer angeläget idag. Och vi har två gånger försökt att lämna in ett medborgarförslag i frågan, men det har fått avslag av stadens tjänstemän. Kommunal utrikespolitik och bojkott, det verkar bara vara tillåtet om det gäller Ryssland, annars så ska locket läggas på. Men vi är inga legalister, vi ställer våra krav oavsett vad tjänstemännen i Göteborgs stad tycker. Får vi inte samla in namn på nätet så får vi göra det på gatan istället. Om inte tjänstemännen vill lämna över förslaget till politikerna för handläggning, då får vi lämna över det själva. Bojkottsfrågan, den måste lyftas politiskt. Och alla folkvalda runt om i landet som menar allvar med sin Palestinasolidaritet, de måste ansluta sig till det här kravet. Och de är välkomna att driva det tillsammans med kommunisterna. Kamrater, lika angeläget är det att protestera mot Israels medverkan i Eurovision i Malmö nästa vecka. Där kommer den israeliska apartheidstaten välkomnas med öppna armar och delta i en familjeunderhållning på bästa sändningstid samtidigt som de bombar ihjäl palestinska kvinnor och barn. Det är så jävla osmakligt att man kräks. Och jag uppmanar alla som kan ta sig till Malmö den 9 maj och ansluta sig till protesterna att göra det. Att protestera mot Israels folkmord och mot deras deltagande i Eurovision. Kamrater, kommunistiska partiet kommer alltid vara en röst för fred och nedrustning. Vi vägrar acceptera det svenska NATO-medlemskapet. Precis som vi vägrat acceptera det svenska EU-medlemskapet. För EU och NATO, det är imperialismens allianser.
EU garanterar nyliberal högerpolitik och har fungerat som en effektiv murbräcka mot sociala rättigheter och arbetsrätt i det här landet. Det är en union som försvarar kapitalets intressen och som med NATO tillsammans står garant för att hindra alla former av socialistisk utveckling i Sverige och i världen. Därför uppmanar kommunistiska partiet till en bojkott av EU-parlamentsvalet i sommar. En medveten och politisk bojkott som inte handlar om uppgivenhet utan som handlar om kamp. Där ett lågt valdeltagande är ett vapen för att sänka legitimiteten för hela EU-projektet och som ett första steg mot ett svenskt EU-utträde. Kamrater, kommunistiska partiet reser kravet på socialism. Vi räds inte ordet, vi är stolta över det. För socialismen, det innebär att vi vägrar acceptera dagens politiska och ekonomiska system. Där extremt överflöd tillåts existera i ett hav av fattigdom. Och det bär med sig en insikt om att kapitalismen aldrig kommer kunna avskaffa sig självt. Utan att politisk förändring kräver politisk organisering. Det är därför vi står här på torget idag i Röd Front. Och det är därför vi vill att så många som möjligt organiserar sig i kommunistiska partiet. För tillsammans ska vi göra slut på den här världens elände. Tack. Röd Front, kamrater. Länge leve socialismen.